gulligt det här faktiskt. Alla nöjda? Mårten, jag ska maskerad snart. Kommer på den då? Ja. Jo, men det skulle vara så kul. Det är nästa lördag 16:00. Snälla, det skulle vara så kul. Nej, då har jag inte tid. Jag ska resa bort. Jag bara ska med. Eller hur? Ja. Var ska ni? Nej, det är hemligt. Nej, men jag ska borta nu då. Ebba, hallå Ebba, var ska ni? Det är hemligt. Ja, ah, vill du ha med från kiosken, Ebba? Pengar. Faktiskt pengar. Vad du vill, säg bara till. Ebba, kan du komma med maskerad? Nej, jag tror inte det. Jag flyttar till en annan dag, snälla. Gud, vad han är gullig. Mm. Just nu är jag ganska normal, annars är jag superduper gullig. Åh, tack. Ska du gå nu då? Ja, ska vi.